Jag fick frågan om barn och ungdomar är de som kommer lösa klimatfrågan. Och svaret är väldigt enkelt, ja. Och de har redan börjat. Och de tar i från tårna. De är uppvuxna i en generation där det här har varit en självklarhet ifrån barnsben. Och resultatet börjar vi redan se idag. We are the affected generation, och det är också vi som kommer ta stegen ut i framtiden och lösa de här problemen. Jag tycker det enda rimliga svaret på frågan varför ett vinstdrivande företag ska engagera sig i klimatfrågan är varför inte. Jag kan omöjligt säga varför ett vinstdrivande företag inte ska göra det. Det kan göra så mycket gott, och det tycker jag är en möjlighet och ett ansvar. Om jag fick bestämma så skulle jag vilja stänga ner alla industrier som påverkar jorden och miljön. Om jag skulle bestämma skulle jag ha rivit ner plastindustrin och oljeplattformar, för de är inte särskilt bra för vår natur, för de är fossila bränsle och det värmer upp våra pooler och då kan det orsaka till översvämningar. Vi hade en lång juryprocess, ska jag säga. Vi diskuterade väldigt, väldigt noga. Och vi var inte helt överens från början. Vi var rätt överens med de här allra, allra högst upp. Och vi fick ju faktiskt också fram till slut en vinnare. Och till slut så kom vi faktiskt också överens om de som vi ville lyfta fram, alla finalisterna. Men det var inte alls lätt, och alla bidrag var i grunden faktiskt väldigt, väldigt bra, ska jag vilja säga. Dagens jurymöte var kul. Som vanligt, alltid lika inspirerande att läsa och se filmer om alla nominerade. Man blir hoppfull framför allt. I början av november, då kommer ni få veta vem som vann och vilka som är finalister.